Mats här. Tjena på allihopa. Magnus är med och vi ska göra samma sak som jag gjorde med Olivia, där hon fick svara på frågor om min barndom. Och under tiden så ska jag samla ljus här i Hollywoods. Och Magnus ska få svara på samma frågor. Vill du presentera dig? Vem är du? Ja, Magnus heter jag. Din man. Jag gillar att du berättar det för mig som att jag inte vet. Ja. Men kanske inte för mig du skulle presentera dig. Jo. Okej. Okay. Vad mer ska jag säga? Enkel knegare. Okej. Men vi har ju känt varandra länge. Ja. Du och jag har ju känt varandra minst dubbelt så länge som jag och Olivia har känt varandra. Garanterat. Ja. Så hur tror du att du kommer gå för dig? Horribelt dåligt. Menar du på att du inte är en aktiv lyssnare? Jag menar att jag har begränsat med lyssnarresurser. Aha, okej. Okay. Men vi kör igång bara. Min hårddisk så att säga har svårt att ta upp information. Det är lite gammal version. Du får samma frågor som Olivia. Yes. I samma ordning. Och jag tänker börja bara. Jag har alltid älskat grönsaker, men det finns en grönsak jag har vägrat äta sedan jag kunde börja äta själv. Vilken är det? Sparris. Ja, rätt. Yes. Där hade du faktiskt Olivia inte rätt. Hon kommer inte på det. Aha! Eller vill du veta vad Olivia hade rätt på? Nej, jag tänker inte säga vad hon hade rätt på. Nej, får inte avslöja. Okej. Okay. Yes. Ett rätt, Magnus. Hur känns det? Jo, alltså det är så. När man är bäst. Ja, det är så. Då är min nästa fråga. Min första... Jag sa så förra gången också. Första... Första hästkärlek var en shettis som vi lånade. Han bet så hade löss när han kom till oss. Det här var innan vi flyttade till Småland. Okej. Okay. Vad hette han? Mulle. Nej. Det var sjätte kärlek nummer två. Då. Så att det, men det är inte den jag syftar på nu. Den är på C. Nej. Då är det... Det heter Anonym, heter den. Nej. Nej, jag har inte någon. Den heter Johannes. Okej, jag hade ingen aning om. Jag hade inte ska gissa fram det. Vilken av de här tre maträtterna hade du inte fått i lilla Janni? Blodpudding, ärtsoppa eller bruna bönor? Blodpudding. Ja, där hade du Olivia också. Men det är bara... Eller bara... du vill inte veta när du hade rätt. Nej, men det är så att du kommer äta blodpudding någon gång testa. Nej. Jo. Jag och mina kusiner busringde ibland och en gång kom vi till en man som inte tyckte att vi var roliga. Han ringde upp min moster och var väldigt arg. Vad jobbade den här mannen som? Polis. Ja. Nu så du. Jag är inne i ett flow. Ja, du är jätteduktig. Ja. Lärde jag mig simma före eller efter att jag hade börjat i skolan? Och då menar jag med skolan så menar jag även det man går i innan man går i första klass. Alla kallar det olika har jag upptäckt. Du kunde simma innan. Mm, det kunde jag. Ja, det är rätt. Du är duktig. Ja. Bra. Jag lyssnar faktiskt. Ja. Ibland. Chansar du nu då? Ja. Det är 50% chans. Vilket av följande djur har jag inte tagit in i huset och försökt rädda eftersom det var skadat? Igelkott, skogsmus eller snok? Skogsmus. Har du tittat på videon? Nej, det var mest logiskt bara. Okay. Igelkott skulle du inte kunna låta bli överhuvudtaget och inte ormar heller. Jag tror att det blev ett mer liv och du tog in en mus här hos din mor. Nej, jag har bara inte hittat någon skogsmus. Nej. Det är det handlar om. Okej. Okay. Har du tagit in några djur någon gång? Rädda någon? Försökt redan fladda, eller försökt. Jag lyckades redan fladda med sån. Som hade flytt in i ett fönster. Så den låg, ja, hur som helst. Så det är väl det då. Annars, nej. Inte någonsin. Tror du? Inte så att det grodde eller något heller. Alltså inte att nej. De var skadade bara, utan du bara tog in dem. Nej. Varför? Alltså va? Inte en enda gång? Nej, de trivs ju bättre ut. Oftast de brukar göra inne i kåkarna. Så det känns mest bara logiskt. Så du menar att du aldrig tog in ett djur och bara, du ska vara mitt husdjur nu? Precis så menar jag. Va? Hur kommer det sig att det är jag som är galen? Nej, men jag tog in djur hela tiden. Ja, jo. Det förvånar mig inte.
Jag har ju räddat katter och sånt och lån så där. Ja, men de var hemlösa. Ja, det var de. De behövde hem. Mm. Det är märkligt däremot att du hittar eller ser djur i tomter som också uppenbarligen är hemlösa. De kanske bara gått vilse. Ja. De har väldigt gulliga hundar och så. Är du redo för nästa fråga? Ja. Vad heter min biologiska pappa? Vad är det för min? Mikael. Ja, det var rätt. Bra! Mm. Oj. Sluta tjuvkika. Men jag ser ju inte det. Du försökte titta. Nej, jag kollar på din andra skärm. Nu har vi... sista frågan här. Du var jätteduktig. Tack. Ja. Jag fick min första katt av vår granne. Han kom med henne i en säck och lurade mig att det var ett annat djur i säcken. Vilket djur sa han att det var? Alltså, jag har inte blekat. Vi har pratat om det här. Men nej. Jo, det har vi. Vi har det, jag lovar. Det här låter inte bekant. Jo, alltså. Vi har pratat om det här. Okej. Okay. Riktigt djur eller sagodjur? Ett riktigt djur. Varg. En varg? Ja. Nej, det är fel. En hund? Nej, det är också fel. En orm? Nej. Spindel? Nej. Ingen spindel. Lejon? Nej. Tiger? Nej. Panter? Nej. Giraff? Nej. Jag har inte en aning. Nej, du kan ju fortsätta gissa. Nej, men nej. Jag kommer ju säga att du har rätt. Vi har pratat om det här, jag är 100% säker på det. Okej. Okay. Ja, nej men det har vi. Jag är helt 100% säker på att vi har pratat om ja, det. Ja, så säger du det då? Ja, men, ja. Okej. Okay. Då är det väl så. Padda. Nej, jag sa inte att det var en padda. Fågel. Du kan inte bara säga fågel. Ja. Nej, du får ju säga. Det är väl lite skillnad på en struts och en undulat. Nej. Nej, okej. Okay. Det är bara stor skillnad. Det var inte någon typ av fågel. Ingen typ av fågel alls. Nej. Det var inget fjädrigt. Lokatt. Nej. Det hade varit coolt dock. Ja. Det hade jag velat ha en. Jag med. Vad kan det vara för djur? Råtta. Nej. Mus. Nej. Jag var besviken när det inte var det här djuret. Kommer jag ihåg. Och att det bara var en katt. Alltså så här. Jag tyckte om katter men vi hade ju katter redan. Jag ville ju ha det här andra djuret. En åsna. Som han sa, nej, du kan väl ta en åsna i en säck. Du var en gammal gubbe, hur mycket tror du orkar bära? Ja, men jag vet inte hur gammal du var när det här hände. Har du bara typ fyra? Så ja, nej, men fyra kanske. Tre kanske. Tre, då kan fyra. Jag lura dig, det är precis vad som helst. Nej, men alltså det var ju ett djur. Alltså jag växte ju ändå upp på landet. Jag vet ju vilka djur som finns i den svenska naturen, om vi ska säga så. Igelkott. Nej. Men jag tänker att det börjar närma sig mer nu med igelkottar än med giraffer. Ja, men det känns ju bra. Det här är ett djur du skulle kunna träffa på när du är ute på promenad. Jag träffade på det här djuret för ett tag sedan och vår hund var jätteförvirrad över vad det var för något. En grävling? Ja, han okay. sa att det var en grävling han hade i säcken. Okej. Okay. Det var jättekonstigt att han kom med katten i en säck. Alltså så här efterhand tycker jag ju. Det var väldigt, väldigt märkligt. Det är lite weird. Minns du, för han sa att han hade en grävling där att jag skulle akta mig för att den bets. Aha. Jag vet inte var han hade fått den här katten ifrån. Heller. Eller varför jag, eller om de hade pratat om innan att jag skulle få en katt. För att helt plötsligt så kom man bara med en katt i en säck. Och lämnade typ i vårt kök och sa att det var en grävling där i. Och att jag skulle få den. Och sen så var jag såhär, ja det var bara en katt typ. Alltså jag älskar den där katten men jag ville ju ha en grävling som var tam. Minns du vad katten hette? Min allra första katt. Det här har jag sagt också, vi har pratat om det här. Minns du vad den var för färg? Vi har pratat om det här. Vad är det för min du gör? Det kanske vi har. Den var svart. Nej. Den var sköldpaddsfärgen. Nej, du kan inte bara säga. Nej, den var grå. Vad var det för kön? Var den han eller honom?
Jag tänker inte könsbestämma här. Det känns diskriminerande. Det har inte valt kön själv. Det var en tjej. Mm. Yes. Vad hette hon då? Det är ett namn som jag skulle säga är väldigt märkligt att jag gav den här katten. För det känns inte som något jag skulle namnge ett djur. Alltså jag kan inte gissa. Jag har inte en aning. Jag döpte henne till prinsessan. Okej, okay, det är weird. Ja, eller hur? Det låter inte alls som jag. Jag sa att jag lever med. Jag lekte aldrig med prinsessklänningar och tyckte det var kul med prinsessor. Alltså så här, ingenting. Alltså verkligen noll intresse för prinsessor och liknande. Så jag vet faktiskt inte om det var jag som döpte den här katten. Eller om någon döpte den åt mig. Men hon kallades i alla fall för Sessan. Så det var min allra första katt. Okay. Som var alltså min egen. Eller så här, så hade vi en katt som var lite min. Men han var liksom inte min från början. Utan det var ju min mammas katt. Sen så han så här tolererade mig. Så då var det min katt också. Okay. Det här låter inte bekant alls. Jo, alltså vi har pratat om det här. Okay. Jag är 100% säker om det. Mm-hmm. Nej men alltså jag tror vi har det. Du var helt säker nyss till jag tror. Ja, ja, alltså jag tror till 100% att vi har pratat om det. Nej, jag vet att vi har pratat om det här. Okej. Ja. Ja, ja, då är det väl så. Vill du veta hur många rätt du hade? 6. Jag har inte kollat. Nu ska vi se, du hade... Ja, Magnus bestämde sig för att dricka jättehögt i micken, ja, ursäkta. Han är inte YouTube-tränad. Nej. Du hade 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, du hade 6 stycken rätt. Mm. Bra jobbat, var det svårt? Okay. Fick tänka efter lite grann på återfrågorna. Jag kan skriva nya frågor till er så kan ni vara med samtidigt så får man så här skrika sitt namn när man kan. Ja, för det kommer bli bra på YouTube. Det kommer bli jättehäftigt. Man behöver inte skrika så högt. Man kan säga Magnus. Men då skriker man ju inte. Man kan ju skrika i samtalsstol. Men då skriker man inte. Nej. Magnus. Ja, ja. Men om man säger sitt namn då bara. Ja, det går ju. Men jag tror att det skulle vara kul. Mm. Men tack så mycket för att du ville delta, Magnus. Bra jobbat. Tackar. Vad håller du på med nu? Jag har sprungit och samlat ljus här inne under tiden. Det är som en valuta som man använder för att låsa upp grejer vid en stor sten. Okay. Där man kan få olika saker, man kan tillverka saker och sådär. Varför blöder din häst ansiktet? Va? Min häst blöder inte i ansiktet, vad säger du? Det såg bara väldigt, väldigt rött ut. Hon är inte ens röd någonstans. Det är bara rött. Alltså, varför pekar du på nosen? Nu, det där har ju, så har ju Dixie också. Jo, men det var väldigt rött. Det är rosa. Min okay. tröja är röd, det är rosa. Så, hur som helst, tack för att du var med. Jag tycker du var duktig. Tackar. Tack för att du har tittat på videon. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då. Ciao.